Vi säger god morgon och varmt välkommen till Mattias Karlsson som är tillförordnad partiledare för Sverigedemokraterna. I studion så har vi också vår politiska kommentator Ann Tiberg och Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt som vi pratar med om en liten stund. Hur har ni resonerat er fram till det här beslutet som ni berättade om igår? I grund och botten handlar det om att vi på riktigt är genuint oroade över samhällsutvecklingen. Det kom en ny prognos från Migrationsverket här för ganska nyligen som visade att från en väldigt hög nivå så kommer invandringen att fortsätta att ytterligare öka under de kommande åren. Vi ser att vi idag lånar pengar till välfärden och att regeringen redan har anslagit 156 miljarder kronor för att satsa på invandringsintegrationsåtgärder. Vilket sannolikt också är kraftigt underfinansierat eftersom man då inte har tagit hänsyn till Migrationsverkets senaste prognos bland annat. Och vi ser framförallt hur Sverige på olika sätt börjar slitas isär med ökad segregation. Utanförskapsområdena har fortsatt att växa även under den borgerliga regeringen. Och någonting måste på något sätt göras och vi vill öka trycket på de övriga partierna för att inte åtminstone ytterligare förvärra den här situationen. Men Mattias Karlsson, du säger att ni är oroade för Sverige. Det beslut som ni fattade igår och som ni förmedlade till svenska folket igår, det skapar ju sig stor instabilitet för landet Sverige, inte minst ekonomiskt, som är en av de sakerna som ni oroar er för. Hur tänker ni då? Alltså, stor instabilitet tycker jag inte att vi har sett än så länge i alla fall. Och lyssnade man på ordförande i Finanspolitiska rådet när han var i Aktuellt igår så var det ganska lugnande signaler som han skickade ut. Men vi måste ju någonstans stå upp för... Men den svenska kronan försvagades ju direkt efter det. Och sen så stabiliserade den sig direkt också. Men det som vi måste göra framförallt är att ta ansvar eller förvalta det förtroende som vi har fått av våra väljare och det mandat som vi har fått av våra väljare. Vi var det parti som gick starkast framåt i det här valet. Vi har krav på oss från våra väljare att försöka få genomslag för vår politik. Det är så demokratin fungerar och vi kan inte så att säga låta bli att driva vår agenda med hänsyn taget till hur det drabbar Stefan Löfven eller någon annan. Ni är väldigt tydliga här när ni bryter en praxis som många säger att det gör man inte och berättar det ni berättade igår. Vilka signaler vill ni skicka med det här beslutet? Alltså vi vill skicka signalen om att Sverige står inför för en allvarlig situation och att det här, om vi inte börjar lösa de här problemen, om vi inte börjar normalisera den svenska invandringspolitiken till en nivå som kanske mer påminner om övriga Europa, då kommer vi få allvarliga problem framöver. Vi har redan allvarliga problem idag. När det gäller praxis också så är det ju så att övriga partier förhåller sig väldigt löst i praxis. Nu så är man använder väldigt starka ordalag för att fördöma oss för att vi har brutit mot praxis. Men så sent som i slutet av förra mandatperioden så bröt ju de rödgröna partierna mot praxis när man lyfte ut frågan om gränsen för statlig skatt i budgetprocessen tillsammans med oss till exempel. Så att, och det finns exempel även där alliansen har gjort detsamma. Du pratar om att ni inte vill ta hänsyn till Stefan Löfven. Men jag tror att väldigt många nu menar att man kanske borde ha tagit hänsyn till Sverige som land. Det handlar ju inte bara om en ekonomisk instabilitet, det handlar ju också om en politisk kaossituation. Hur ser du på det? Jag menar att vi har försökt ta ansvar för att vi ska få en stabil parlamentarisk situation och för Sverige. Vi vill ha en politik som fungerar långsiktigt för Sverige. Men jag har också sträckt ut handen till Stefan Löfven vid upprepade tillfällen. Det har vi Jimmy Åkesson gjort redan under valrörelsen. Och sagt att vi förstår att vi kan inte få genomslag för hela vår politik. Vi måste vara beredda på att gå med på långtgående kompromisser. Och det enda kravet vi ställde igår, som vi sa igår, det är att vi kommer inte att stödja någon regering som förespråkar en ökad invandring. Vi har redan den största invandringen per capita i västvärlden. Jag tycker inte att det är ett särskilt extremt eller långtgående krav. Men på de grunderna så utesluter statsministern några som helst samtal med Sverigedemokraterna. Jag tycker att det är väldigt märkligt och det är ganska unikt och ganska extremt i en vidare europeisk kontext. Det jag kunde känna igår när jag lyssnade på det du sa och när jag lyssnar på det nu igen så säger att vi kommer fälla alla regeringar som inte gör det bästa för Sverige om jag använder de orden. Det kan ju kännas lite hotfullt känner jag. Hur tänker du där? Alltså, det som är hotfullt är den situationen som vi befinner oss i just nu, socialt, ekonomiskt och på andra sätt, där motsättningarna i samhället växer och vi får en ökad segregation. Vi ser hur invandringen kostar mer och mer pengar och på det sättet urholkar välfärden. Så vi kan inte satsa då på äldreomsorg, vi kan inte ta hand om unga som är psykiskt dåligt och en massa andra saker som, förlåt, Mattias, som vi tycker är viktiga. Förlåt Mattias, nu tillbaka till den informationen vi vill få ut. Just alltså, det budskap du skickar genom att uttrycka det som det är det jag skulle vilja diskutera.
Jag kan uppleva att det känns lite hotfullt. Men vi blev Sveriges tredje största parti. Vi fick 800 000 röster i det senaste valet. Trots det så har de övriga partierna vägrat att ens ha förutsättningslösa samtal med oss. Trots att vi sänder ut signalen om att vi är beredda att kompromissa. Vi är beredda att ha en dialog. Vi kommer inte kräva att få genomslag för hela vår politik. På något sätt så måste vi ju ändå göra vår röst hörd och försöka få genomslag för det som vi tror är bäst för Sverige. Eller att försöka undvika sånt som vi tror är väldigt dåligt för Sverige. Annars skulle vi ju inte leva upp till det förtroende som vi har men fått. Men ni står ju ensamma i att tro att just liksom invandringen skulle vara Sveriges stora problem. Det är ju inget annat parti som håller med om det. Men däremot så verkar en majoritet av väljarna hålla med om det. Eller åtminstone en pluralitet av väljarna vill ju minska invandringen. Eller åtminstone frysa den på nuvarande nivåer. Förr eller senare så måste även de övriga partierna börja lyssna till den här väldigt stora andelen av befolkningen som har en kritisk syn. Idag är vi ensamma om att förespråka en sån linje, men de övriga partierna, Moderaterna till exempel, har en majoritet av sina väljare som vill minska invandringen. Och jag tror att förr eller senare så måste vi se en förändring även hos de partierna. Tack så mycket för att du kom hit och förklarade Mattias Karlsson efter uttalandet igår som har skapat politisk kris i Sverige.